Ja. Är vi redo? Ja, ja. Det är ingen sån här klappa som kommer. Tagning. Jag tänkte att jag skulle berätta lite grann om vårt CTP-program, vårt Combitech Talent Program, som är ett program som gör dig erfaren på kortare tid. Innehållet i CTP består av två delar kan man säga. Dels så är det kurser inom flera olika områden. Det är teknik, det är affärsmannaskap och ledarskap och det är erfarenhetsutveckling. Och just erfarenhetsutveckling är ett område som Combitech har en stark position inom. Vi har utvecklat metoder tillsammans med KTH för att man snabbare ska ta till sig kunskap. Och just i det här programmet så använder vi metoder som dialogseminarier, som coaching och sparring. Och till det här då så har vi den andra delen som handlar om att man varvar de här kurserna med att vara ute i kunduppdrag. CTP är väldigt bra som när man kommer ut som ny, just för att man får reflektera över uppgifter. Och framförallt som ny så blir det väl mycket enklare om man får stanna upp och reflektera och tänka. Mm. Alltså det här programmet är unikt på Combitech och hela Sverige, så jag skulle uppmana alla att söka programmet egentligen. Mm. Om man verkligen vill lära sig jobba riktigt och strukturerat. Och lära känna sig själv lite mer och göra ingenjörsyrket mer professionellt. Ja, man lär sig ju förstå andra människor på ett helt annat sätt. Mm. Man lär sig ju... Man ställs ju inför andras problem innan man hinner hamna där själv. Jag tror nästan vem som helst passar in i programmet egentligen. Jag tror man har en känsla som student att man ska vara den bästa, och det står ju ofta på alla annonser också att man söker den bästa hela tiden. Där behöver man nog inte vara. Jag säger inte att du söker bottenskrapet, för det gör man inte. Alla företag vill ju ha de bra studenterna såklart. Ja, men man kan inte ta in en person som kan allting, för då behöver man inte gå på programmet. Så ta in en person som ska lära sig någonting och som vill göra det snabbt och snyggt och korrekt och strukturerat, som programmet erbjuder. Ja. Jag vet inte, det är ganska logiskt jag tycker. Men vad vi letar efter är konsulter som har både hjärta och hjärna och som bjuder på sig själva.